Jag har alltså nu ska vi äta lunch i båten. Ska äta lunch, ja precis. Fyller den med 1,3 deciliter vatten. Lägg ner den lilla påsen. Så. Stäng skräpet. Så. Maten är fylld i boxen. Mm-hmm. Väntar vi med den en liten stund. Sen har vi locket där. Man kan se nu här alldeles strax. Det är hur någonting börjar hända här nere. Det här är alltså helt giftfritt. Du kan ha det under näsan på vovven, på barnet. Det kommer inte att påverka miljön på något som helst sätt. Se där. Ja, lyssna. Se där. Det börjar fräsa. Mm. Jag ser på fan. Så. Nu sätter vi ner maten. Så. Och sätter fast locket. Nu får den här stå. Och sen är den ventilerad då i hörnen så att ångan kommer ut. Värmen i sig blir kvar. Den kommer att hetta upp din matburk. Och så väntar vi ungefär 20 minuter. Sen kan du äta precis vilken mat du vill nästan som är lagad på spisen. Men det gör du ute i skogen på en stubbe. Men Jörgen! Och var kan man köpa den här pritten? På Nordic Value förstås. Ja men du, det här ska vi ju dela med oss av, eller hur? Såklart. Ja, okay. Välkomna!